Okej. Då kör vi då. Här då. Det är kanske lite för svårt. Här. Ska vi prova på den här och vid den här stolen? Nej. Kommer den hänga av sig själv? Har det hängt dig här? Jag tror inte den har... Det där är min mobil. Är det en tjej så ta på tvåan. Är det en kille så är det, stannar du kvar om du... Ja, det är en kille då. Den stannar ju kvar. Kanske det är den som har följt efter oss. Vi... För efter oss bara. Nej. Ja, det följer efter oss. Ja. Det då. Vänta. Där. Ja, men vänta, jag ska precis där. Hej. Leta efter spöken. Oh, ja. Oj, vänta, shit. Jag blev blind av solen, förlåt. Nu går vi in i köket då. Och den här följer oss hela tiden, så vi... Kör. Här. Då går vi in. Jag tror att någon stod där, förlåt. Ska jag prova med där? Ja. Det var ju jäkligt mycket där inne, så. Bilen följs, för det var illa, eller? Ja, jag vet. Inte. Det är så himla mörkt. Vänta. Ja. Gillar oss? Ska vi gå bort eller? Gå närmare. Du kan komma närmare. För du sa att det var någon du kände att det var... Nej, alltså det var någon som såg där. Ja. Vart? I du? Men alltså, inte i dörren, men precis in. Hur lät det då? Det lät som en vanlig knackning. Alltså så här. Ja. Hur många knackningar? Typ tre. Känner du mer ertagen? Alltså, känner du mer ertagen än oss? Oh my god. Det är som det är vanligt att det låter starkt. Var det någon då? Ryser du? Här har du... Var det där? Jag vet inte. Var det där igår? För det här... Det ser helt som en... Någon har fyr. Ja, det är... Ja. Men då ska den vara. Ja. Okej, nu har vi liksom stängt av appen, alltså själva helt. Ja, om men ni undrar vad det är för app så heter den Spain på. Jag skulle se på Paranormal EMF. Om ni undrar. Ja.
ska prova att sätta på den. Så vi ska prova att sätta på den och se om den här personen eller anden följer oss. Jag provar att sätta på den nu så. Ja, prova. Det är någon där nu. Nu är det lite mer så här normalt som alltid. Det är alltid så här normalt här inne. För jag känner det var. Ja, nu ska vi prova med hissen och se om den följer efter oss in i hissen. Så kom efter oss bara. Alltså det. Den är liksom förlåt. Här. Jag råkar inte att ta mobilen. Ja. Okej. Okay. Nej. Ja, den när det är mer finare person som är liksom här nu. Är du en snäll person? Men vi borde ha såna som man pratar med spöken. Mm. Jag hittade inte någon som man kunde lova här. Kan du stanna kvar om du är helt okej? Okay. Jag såg att någon stod där i personalen. Vad sa du? Jag var i personalen. Ska vi gå bort lite på den? För då såg jag att någon stod där. Okej, jag vet hur. Alltså om du kollar in. Vänta. Kan ni stänga? Tack. Ska jag ta den eller ska jag ta den? Okej, det har följt oss. Men nu är den inte så mycket som den gjorde förr. För den var ju på orange. Nu är den på gul. Vi ser om... Ja, normalt. Va? Pappret här på sig. Det var det jag som var beredd. Ja, men vänta! Aj! Nej, nu väntar jag faktiskt på att han ska ringa. De här två pratar om killar hela tiden så. Okej, sätt dig där. Sätt dig där. Ja, sätt dig där. Ska jag sitta i mitten, eller? Okej, jag ska prova. Vad fan? Okej, nu ska jag prova bara. Igen. Nej. Den är liksom... med oss. Ta på den då. Vi har ju sett på den. Kolla, den är på. Stäng av och sätt på.